Då är det Nio Sikoria Fraser på gång via tredje med i ledarryggen ett Global Thunder. Biten i spåren 4, Sevs Karsk, 10 Lucky Base. Ut på långsidan 3, Kopacka Banana, 9 Sikoria Fraser upp som andra. En bit ute på banan 4, Sevs Karsk med där på internet Global Thunder. 3, Kopacka Banana, utvändigt 9 Sikoria Fraser. Där bakom ett Global Thunder, 4 Sevs Karsk, lucka till i spåren varande 10 Lucky Base. 3, Kopacka Banana och utvändigt 9 Sikoria Fraser. 10 Lucky Base provar en bit ner. De är här i utgången av svängen vid upploppets början. 3, Kopacka Banana, 9 Sikoria Fraser på utsidan. 10 Lucky Base, 11 Gunn Palema längre ut i banan. 3, Kopacka Banana, Sikoria Fraser, Lucky Base. Med bäst fart kort bit kvar, 10 Lucky Base. Favoriten fixade trots bakspår. Var långt fram in i sista svängen. Jobbade sig kapp. Kopacka Banana, Sikoria Fraser där framme. Såg ut att ha det hela loppet att göra upp om. Men med bra fart sista biten så fixade Lucky Base med släptåg. Där också 11 Gunn Palema. Och så bara utav vinddraget där så tog sig också Sikoria Fraser förbi och tog sista totoplatsen. Så att 10-11-9 tog det ordningsföljden har blivit här. Hans Krebas och Lucky Base, det är ju fjärde segern på 5 försök för den här duon. Ja, har fått fram en riktig reklamhäst här, Hans Krebas. Resultat, lopp 3. Här segrar nummer 10 Lucky Base och Hans Krebas. Tvåa nummer 11 Gunn Palema. Trea nummer 9 Sikoria Fraser. Ordningsföljd mål, lopp 3. 10, 11, 9. Lucky Base, det är belgisk ägare och uppfödare, tränare och körsvän Hans Krebas. Vi gratulerar Hans Krebas och Lucky Base som segrar lopp 3, V4:s tredje avdelning. Hundra meter kvar. Börja med galopp för 12 vara med Samoki, öppnar snabbt, gör 2 Give Me 10. Give Me 10 för 1 Global Thunder, där i andra spår 3 Kopacka Banana, 6 Tyko Marie. Men det är 2 Give Me 10 som har ledningen, 3 Kopacka Banana provar för ledningen, då galopperar 2 Give Me 10 som andra, 1 Global Thunder, 3 6 Tyko Marie på dennes utsida, 8 on the dot. Strax upp till 500 meter. 500 kilometer tiden. 11,2. Diskvalificerade ekipage med 2. Give Me 10. Klaus Kern. 7 Alvena Uni via tredje. Vi har som 2 i andra spår. 9 Sikoria Fraser. Tredje ytter just nu för 4 Sevs Karsk. Med i dennes rygg i en 10 Lucky Base. Innan som 4, 5 Cafu Boko. 50 inner 11 Gunn Palema. 12 Vara Missa Mokant. Sluter till de övriga. När vi nu har ekipagen med 1200 meter till mål, där 3 Kopacka Banana, 800 finns på utsidan. Upp till varvning, kilometertiden 14,3. Fortsatt en bit ut i banan, 7 Alvena Uni, vi ska ut på slutrundan. Då har ledande 3 Kopacka Banana fått 7 Alvena Uni på utsidan.
Då är det 9 Sikoria Fraser på gång via tredje med i ledaryggen 1 Global Thunder. Biten i spåren 4 Sevskarsk, 10 Lucky Base. Ut på långsidan 3 Kopacka Banana, 9 Sikoria Fraser upp som andra. En bit ut i banan 4 Sevskarsk med där på innan 1 Global Thunder. 3 Kopacka Banana utvändigt 9 Sikoria Fraser. Där bakom 1 Global Thunder, 4 Sevskarsk, lucka till i spåren varande 10 Lucky Base. 3 Kopacka Banana och utvändigt 9 Sikoria Fraser. 10 Lucky Base provar en bit ner, de är där i utgången av svängen vid upploppets början. 3 Kopacka Banana, 9 Sikoria Fraser på utsidan. 10 Lucky Base, 11 Gunn Palema längre ut i banan. 3 Kopacka Banana, Sikoria Fraser, Lucky Base med bäst fart, kort bit kvar, 10 Lucky Base. Diskvalificerad ekipage nummer 1, Global Thunder, Per Lennartsson.